jag dör. Välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det faktiskt hemlösa djurs dag och den här dagen hade jag tänkt att vi ska göra ett lite mer speciellt tema på den här videon. För er nya följare som inte riktigt har koll på mitt liv och sådär, ni kanske inte vet att jag har en hund som heter Alvin. Han är ju faktiskt adopterad från Irland via en sida som heter hundarutanhem.se. Han blev ju som sagt bortkastad när han var en liten valp. Utslängd på gatan för att dö. Alltså, jag vet inte om han hade tidigare ägare eller någonting, men han blev i alla fall dumpad på gatan, lämnad, innan den här organisationen hittade honom, tog in honom och ja, idag är han hos mig. Och eftersom det är hemlösa djurs dag idag så hade jag tänkt att göra en sån här video där Alvin ska reagera på när jag dör. Jag har sett jättemånga youtubers göra det här, speciellt amerikanska youtubers, men också efter att den svenska youtubern Kami testade det här på sin hund så kände jag mig så jäkla inspirerad på att själv testa det. För det är ju lite kul att se hur hundarna faktiskt reagerar på när man dör. Man vill ju gärna att de ska reagera på det sättet att de typ börjar skälla eller på något sätt försöker väcka en eller liksom knuffa på en för att försöka få liv igen. När man talar om trollen. Ja, här kommer han. Han är ju en riktig knähund, den här hunden. Alltså jag får aldrig sitta fred. Aldrig. Han ska vara med mig hela tiden. Går jag iväg och sätter mig någon annanstans, ja, då kommer han alltid här och ska vara i närheten. Lilla gosegrisen. Ja, det är en gosegris. Nej, men som sagt, man vill ju gärna att de ska reagera på något typ av sätt så att de kan typ larma grannar eller någonting. För om han skulle börja skälla som en idiot om jag faller ihop och inte rör på mig, då skulle till slut i alla fall, förhoppningsvis, mina grannar komma och knacka på och undra vad fan det är som händer. Det får man ju hoppas i alla fall. Vi svenskar är ju ganska dåliga på att ingripa när det kommer till sådana saker. Men om man skäller konstant i flera timmar, då hoppas jag i alla fall att det är någon som kommer och knackar på och inser att det är ingen som öppnar, då kanske, jag vet inte, ringer polisen eller någonting. I don't know. Men också om det här skulle hända ute, där det inte är några människor runt omkring. Om han då skulle börja skälla så skulle det liksom fånga människors uppmärksamhet och kanske folk går dit och bara, undrar vad är det som händer, så ser man mig ligga där eller någonting. Så man vill ju gärna att de ska reagera på något sätt. Men jag tror inte att Alvin är en sån kille. Jag har ju varit sjuk i typ en veckas tid nu. När jag blir sjuk så får jag typ så här, läkarna säger att det är falsk krupp, men jag får såna sjuka hostattacker att jag inte får någon luft. Samma sak när jag ska sova. Jag kan inte somna för att så fort jag somnar så vaknar jag av att jag kvävs. Alltså jag får ingen luft. Men nu när jag har varit sjuk så har jag fått såna hostattacker att jag får ingen luft så att jag ramlar ihop. Alltså jag lägger mig ner på golvet och liksom, jag vet inte, försöker liksom få luft. Och han sitter ju bara och kollar på mig. Han gör ju ingenting. Han bara sitter och kollar på mig och bara, vad fan håller du på med liksom? Så jag tror inte att han kommer reagera speciellt bra. Eller han kommer nog bara sitta och kolla på mig. Jag tror inte han kommer bry sig speciellt mycket, om jag ska vara helt ärlig. Anledningen till varför jag inte har gjort det här tidigare är ju för att han är ju ny i min familj. Jag har haft han i snart 4 månader. Jag vill inte utsätta honom för det här, alltså i början, innan vi hade lärt känna varandra och innan vi började känna oss trygga med varandra. För det är jättemånga av er som har kommenterat typ nästan varenda video jag har lagt upp om att jag borde göra det här på Alvin för att se hur han reagerar. Men jag har inte velat göra det för att jag vill att han ska känna sig trygg först. Tidigare så visste inte jag hur han skulle reagera. Jag vet fortfarande inte än, men jag har en litet hum om hur han kommer att reagera. Så därför har jag valt att vänta lite med det, för att jag vill inte att han ska känna sig, man vet ju inte, han kanske blir rädd eller någonting. Så att det blir ultimata testet idag att se hur han reagerar. Det är inte så jättemysigt. Jag har en snopp mot mitt ben här. Han står och kollar ut i fönstret. Har du fastnat med tanden, Alvin? Men jag tänker att vi sätter igång. Jag kommer försöka få han att gå och lägga sig lite så att han är lite mer lugn och avslappnad innan jag kommer falla ihop på golvet och se vad han gör. Vi hörs igen sen när han har gått och lagt sig lite.
jag dör. Va? Slickar? Åh, pustade jag honom efter det. Nej, tog den. Nej. Vad skit. Alltså, jag filmade nu första gången när jag dog. Jag glömde sätta på kameran. Jag satte på den andra men inte den här, så fick ni inte se. Han kom i alla fall och la sig bredvid mig och började slicka på sin snopp. Nice. Vi försöker snart igen. Let's say I hear one of you rape 3 little girls and now you're sitting here at Ivanhoe. Fan. Jag önskar att jag hade fått med första reaktionen, för då kom han faktiskt fram. Nu vet han bara att jag spelar. Okej, vi väntar typ en timme eller någonting, så får vi se hur han reagerar då. Hörru Toke, du ska rädda mig när jag dör, inte får stå där. Din Tok, vad gjorde du för någonting? Jag såg inte. Nej, aj, mitt hår. Token. Va? Jag hoppas ni såg någonting av det där. Jag vet inte vad han gjorde, men jag hörde att han stod bredvid mig ett tag. Sen kände jag typ att han vände sig om och gick iväg. Och sen så när jag kikade upp lite så såg jag att han bara stod och luktade på soffan. Man bara, vad fan? Rädda mig om jag dör. Herregud. Ja, det går inget bra här, hörni. Va? Du bryr dig inte om mig. Kommer inte du rädda mig när jag dör, va? Kommer du inte göra det? Jag kommer rädda dig om du håller på att dö i alla fall. Ja, men du kommer göra det.
Jaha, okej, hej. Jaha. Roligare än så blev det inte. Nu går han ut på balkongen igen och ska sköta sitt. Det är så jäkla svårt också, för jag försöker ju hålla andan så mycket som jag kan när jag liksom dör. Men det är så svårt för att, speciellt nu senast när jag låg och skakade istället för att bara falla ihop. Alltså jag blev så andfådd av att göra det så att jag bara... Ja, det var jättesvårt liksom hålla andan. Har du tråkigt nu? Va? Är du besviken på att jag inte dog? Jag tror nog nästan det. Det var i alla fall så Alvin reagerade på när jag dör. Ja, vi får kanske se till att träna dig till att börja skälla åtminstone om jag faller ihop. Så att du kan larma någon. Eller åtminstone hoppa lite på mig, skaka lite på mig. Det är bra. Ja, det är bra. Mys. Boop. Tack så jättemycket för att ni kollade i alla fall. Så ses vi igen i nästa video. Bye bye!